Välkomna till Studio Hjertén. Det här det är kvällens ämnen. Det finns spärrar i nervsystemet som släpper. Det är mycket det att en lyckad fest ska ha med alkohol att göra. Det är många som är fulla och när många är fulla så händer det tråkiga saker. Ja, alltså jag vet ju att det har varit väldigt mycket prat om det på senaste tiden i allmänhet då. Och det har ju aldrig varit så stort som det är nu. Ett av mänsklighetens största hot är klimatförändringarna som vi lever med idag. Enkla sätten som man kan göra i vardagen som verkligen gör skillnad. Det är där ni kommer in i bilden. Ni är alltså vår klimatgrupp. Välkomna ska ni vara till Studio Hjertén. I det här programmet tar vi upp två relativt tunga ämnen som berör samhället. Vi ska bland annat prata om klimatförändringen och miljöproblemen som numera är ett måste för alla att ta tag i. Men vi ska börja med alkoholkonsumtion bland ungdomar. Därför det är faktiskt så att ungdomar dricker på tok för mycket alkohol än vad de egentligen borde. Alkohol har ju funnits med oss i tusentals år och vi har det med oss i umgängeskretserna på jul, nyår, bröllop. Men vad har det egentligen för effekt på människokroppen och framförallt på ungdomar där debutåldern faktiskt är nere i 14-15 år? Vi ser inte lika mycket alkohol på stan nu, men därmed är inte sagt att det är bra, för det är ju många som är fulla och när många är fulla så händer det tråkiga saker. Händer det mycket olyckor som har med alkohol att göra sådana här kvällar? Man kan väl säga att nästan alla våldsbrott som begås på stan en sån här kväll, där liksom finns det alkohol med i bilden. Det finns spärrar i nervsystemet som släpper och det gör att du kanske upplever det som en skön känsla. Från en undersökning som Landstinget Kronoberg har gjort visade att majoriteten av ungdomarna i årskurs 2 på gymnasiet dricker alkohol mer än en gång i veckan. Det här diagrammet visar på hur mycket de har druckit det senaste året och bland flickorna drack 33% mer än en gång i veckan jämfört med 10% som aldrig gjort det. Bland pojkarna var det 35% som dricker mer än en gång i veckan jämfört med 9% som aldrig gjort det. Hur ser du på att ungdomar börjar konsumera alkohol i allt tidigare åldrar? Ja, alltså jag tycker inte det är speciellt bra. Jag tror de gör det för att de tror liksom att de blir liksom lite coolare eller så och får lite mer status i gänget. Alltså det är inte bra, är det inte. Vad ska man säga, alkohol förstör kroppen när man börjar så tidigt. Så nej, jag ser inte det som positivt kanske. Ju yngre du är, dess mera är så att säga, din hjärna och dina nervsystem under utveckling. Och det som håller på att utveckla sig, där är det naturligtvis större skaderisker om du dricker, och framförallt om du dricker ofta. Mm. På vilket sätt är det större skaderisker? Ja, att det blir ungefär på samma sätt som du vet när det gäller att alltså, man varnar gravida kvinnor för att dricka, för att det kan skada foster. Alltså allting som utvecklas tar ju skada av det som är det som så att säga åtminstone i tillräckliga mängder är giftigt. Och det kan man nog säga att alkohol är. Det är ett slags gift, ja det är det. Som man kanske tål i små mängder men som blir farligt i stora mängder. På frågan hur många glas man dricker under en kväll så slår flickorna klart högst när det gäller 5-6 glas där det är 36% som dricker så många glas. Pojkarna däremot de slår klart högst på fler än 10 glas. Hela 27% av pojkarna dricker mer än 10 glas. Notera att måtten gäller 33 centiliter med starköl, vin, starkcider med mera. På en akutmottagning eller på jourläkarcentralen så kan man ju säga att
ju yngre man är när man kommer in berusad, dess mera asberusad tycker jag. Och det tror jag har just med det här att göra, att man är ovan. Varför tror du att man börjar så pass tidigt som man gör? Det är ganska svårt att säga. Det är mycket det att en lyckad fest ska ha med alkohol att göra. Så det är väl oftast det som folk förknippar det med, att inte... Ja, de vågar inte vara sig själva kanske, så det blir det ofta så att med alkohol så blir det kanske lättare. Jag tror det är väldigt mycket grupptryck. Och ja, för att man är väldigt nyfiken som människa och därför så vill man testa sånt som man inte vet hur det är, helt enkelt, tror jag. Folk behöver bättre självkänsla. Jag tror det har att göra med hur hela samhället är uppbyggt idag, att föräldrarna inte har tid med dem. All mediekonsumtion och så här. Sådana som har alkoholproblem, och det behöver inte just vara de som du tycker dig se som de värsta alkoholisterna. De har ju en kortare livslängd. Vi kan se en stor skillnad, och det hänger mycket ihop med att polisen har jobbat jättehårt för att plocka de som går omkring på stan och dricker. Och man har tagit många langare. Alltså, så det kanske är på en rimligare nivå nu än vad det har varit tidigare. Även på frågan om hur många gånger man har varit berusad svarar majoriteten mer än 10 gånger. Flickorna är det 45% jämfört med 13% som aldrig gjort det. Pojkarna är 58% jämfört med 12% som aldrig varit berusade. Alkohol är väldigt energirikt. Alltså du får i dig väldigt mycket energi, och det borgar ju inte för dig. Men om du dricker för mycket och får det som livsstil, så brukar du ju inte borga till ett sunt liv. Alltså där du har en stor fysisk aktivitet och sådana här saker. Utan det är snarare tvärtom. Hur tidigt började du själv? Tror när jag gick i nian faktiskt. Så jag är väl inte kanske världens bästa förebild om man säger så. Men varför tror du att du började så pass tidigt då? Jag vet faktiskt inte. Jag dricker väl för att jag tycker det är gott. Inte för att jag känner att jag behöver det till något annat. Utan det är väl en anledning främst i så fall. Dricker du själv alkohol? Nej, det. Varför gör du inte det? Jag tycker inte om det. Och sen så, ja, jag ser ingen mening i att bli full liksom direkt. Yes, där fick vi en liten bild av hur det ser ut i alla fall. Välkommen hit, Manuel Morales, alkoholkonsulent på Navet Växjö. Tack så mycket. Till att börja med då, hur allvarligt är det egentligen att ungdomar börjar dricka allt för tidigt? Ja, det är ju väldigt, det känns sedan tidigare så att säga genom forskning att det är ju liksom lägger grund för skador, va? Både fysiska och psykiska, på sikt naturligtvis, ifall drickandet fortgår liksom oavbrutet. Men att börja tidigt, det är ju om man har tittat liksom bakåt så, va? På folk som har skaffat sig liksom skador när de blir lite äldre, va? Så har man liksom oftast upptäckt sett att man har börjat väldigt tidigt. Och så då pratar man om kanske 10, 11, 12 års ålder. Va? Mm. Och då redan då så att säga påbörjat en karriär som ja, slutar i problem. Varför börjar man så tidigt då, tror du? Ja, det finns ju flera anledningar naturligtvis. Tillgänglighet är ju en av dem då, och sen inställningen framförallt hemma men i övrigt i samhället då. Vi får inte glömma liksom att det finns en tradition, det finns en typ av kultur. Hur mycket spelar det in ens uppväxt då med föräldrar och ens uppfostran? Ja, jag skulle vilja säga liksom att det spelar en absolut avgörande roll då, för att det, om man befinner sig i en miljö, och då tänker jag liksom hemma då, liksom där man är positiv inställd, där det förekommer mycket alkohol, där det dricks liksom flitigt, då, det kanske man blir erbjuden att pröva och testa alkohol tidigt. Då, va? Mm. Så kommer det att prägla så att säga, när individens egna uppfattningar kring liksom hur man ska förhålla sig till alkoholen. Då, så att det, och det kommer det att göra för resten av sitt liv, mer eller mindre. Då, va? Och tror du föräldrarna inser allvarligt i det när de bjuder sina barn? Ja, alltså jag tror att där har vi ytterligare ett problem. Och det är ju liksom att föräldrarnas ansvar sträcker sig inte efter att man har ju liksom påbörjat bjuda sina barn på alkohol då, eller liksom köpa ut. Man ska ju liksom lära sig att dricka då, men sen tappar man
kontakten, eftersom världarna är så skilda då, väsensskilda då. Föräldrar sitter hemma med sina kompisar och grillar eller kollar på TV eller liksom har en fest då. Ungdomarna liksom ränner ut på stan då, liksom, eller har egna privata fester och där flödar liksom alkohol då. Vi ska fortsätta prata med dig om en liten stund. Men först så ska jag säga välkomna in till Vidar Aronsson från Ungdomens Nykterhetsförbund UNF. Tack. Och Anna Nyman. Tack. Anna, vad säger du mot ungdomar med dricka i så pass tidig ålder som 14-15 år? Jag tycker inte att det är så farligt, för att jag tycker det är mycket upp till en själv och upp till föräldrarna om de vill låta sina barn börja dricka tidigt. Och samtidigt hur pass mogen man är. Är man mogen till att ha kontroll över sitt drickande, så tycker jag absolut att man ska få börja dricka om man vill det. Mm. Vad säger du om att kroppen skadas rent medicinskt? Alltså, självklart så skadas kroppen, men det görs av allt annat vi gör. Om vi går på McDonald's och äter chips hemma, om vi motionerar på fel sätt. Du kan skada kroppen på så pass många olika sätt, så varför skulle just alkoholen vara så speciellt? Mm. Vidar, av vilken anledning anser du att ungdomar inte ska dricka för mycket alkohol? I grunden ligger det på något sätt att jag har ju mitt personliga ställningstagande. Men varför jag tycker att vi borde sträva efter en värld utan alkohol, det baseras egentligen att jag har på något sätt försökt lägga fördelarna och nackdelarna med alkohol i en vägskål på något sätt och se, är det värt supen? Och där har jag inte kommit fram till att det är det. Om man tittar på de olika faktorerna, för jag tycker att det är väldigt fel att jämföra med till exempel träna fel eller äta lite på McDonald's eller sådär. För att det finns så många andra faktorer. Alltså till exempel i Sverige dör 19 personer varje dag av alkoholrelaterade skador. Och i Europa är det den tredje största onaturliga döden. Det finns 200 000 barn i Sverige ungefär, vi tror att det finns mer, som har missbrukat till föräldrar. Och det finns så många andra faktorer, och framförallt alkohol är inte någonting som bara skadar dig själv, utan det skadar din omgivning. Så att ur ett solidariskt perspektiv så tar jag avstånd på något sätt. Mm. Anna, vad säger du om det? Självklart har alla rätt till sina åsikter, men jag ser det inte på så att man skadar andra så länge man håller sig till våra regler och lagar. Till exempel att inte köra rattfull, att inte dricka på allmänna platser. Så länge du liksom följer det, så tycker jag att då är det upp till dig själv. Då skadar du enbart dig själv. Vad säger du om Annas argument? Alltså jag tycker, tyvärr Anna, så tycker jag inte dina argument riktigt håller. Alltså om man ska prata just varför 13-14-åringar inte ska dricka, så finns det ju rent lagstadga tankar bakom det. Om du inte är 18 så tar du inte ansvar lika mycket för ditt liv, och då ska du inte ha samma rättigheter. Så där tycker inte jag man själv kan säga att jag har rätt till att göra vad jag vill. Men å andra sidan, angående att välja att dricka eller välja att inte dricka, så tror jag man måste inse också att för många kan det funka att dricka lite. Och för många kan det funka att dricka ett glas vin till maten. Men det man måste inse är att ungefär var tionde person har en ganska stor risk att få ett missbruk. Och jag tycker inte att den där supen gör så mycket för samhället att det är värt den risken. Så jag tycker att man kan tänka på de andra i sin omgivning. För idag är det inte accepterat att vara nykter. Många tycker jag är provocerande när jag är ute och festar och är nykter. Och det tycker jag är ganska sjukt att jag måste förklara mig. Och det handlar inte i Sverige idag om att du får välja om du ska börja dricka, utan det handlar om när du ska börja dricka. Och det tycker jag är ganska sjukt att det har kommit så, att något som ändå är så pass farligt. Mm. På vilket sätt blir du provocerad när du är ute? Alltså jag blir inte provocerad, men andra blir provocerade av att jag inte dricker. För att det på något sätt sticker ut, och att de tror att man är pretto, att man tycker att alla andra är dåliga. Men det är väl egentligen det. Alltså, och där tycker jag att det finns ett problem i mentaliteten i Sverige. Att det inte är accepterat att vara nykterist. Så det tycker jag är en av de viktigaste frågorna vi måste arbeta med. Hur kan man arbeta för att få ner konsumtionen då? Hur man ska arbeta för att få ner alkoholkonsumtionen? Jag tror det är väldigt viktigt att man inser att vi måste vara en motpol, att staten måste vara en motpol. Vi måste ha en restriktiv alkoholpolitik, också skapa nyktra mötesplatser. Alltså ett exempel är ju alkoholindustrin. De har ju inget intresse av att tänka på folkhälsan. Det enda de har intresse av är att sälja mer. Och det är de som har inflytande i media. Så därför är det väldigt avgörande att vi vågar driva andra tankar, vågar ha andra lagar som strider och begränsa för alkoholindustrin. Det är en väldigt viktig fråga. Anna, vad säger du om detta? Alltså självklart så, visst, som du säger att de bara är ute efter att sälja alkohol, det håller jag absolut inte med om. För hade vi varit ute efter att sälja alkohol, då hade vi inte haft monopol i Sverige. Monopolet styr trots allt hur mycket vi ska dricka och
liksom försöker sänka det hela tiden. Och jag kan inte tycka att folk som inte dricker blir provocerade, i alla fall inte i den kretsen där jag umgås. För jag kan umgås med folk som inte dricker och jag har aldrig tyckt att det är något tvång att dricka överhuvudtaget. Men självklart tycker jag att personer som vill dricka, det finns många personer som känner sig förtryckta när de inte dricker. Och liksom, då är det samtidigt att de som då vill dricka, det kanske hjälper vissa personer, alkoholen, att komma loss lite. Och då tycker jag absolut att man ska få göra det. Men är det inte andra saker som är fel då? Då är väl inte alkohol en bra lösning? Det är väl ungefär som att man måste jobba med förebyggande arbete, inte låsa in folk som gör fel. Man måste ju rädda folk tidigt. Mm. Och det är det jag tror det handlar om här. Och jag tror det är väldigt viktigt. Och sen också när du pratar om monopolet, så kan du inte jämföra monopolet med alkoholindustrin. Alkoholindustrin är de som tillverkar alkoholen. Det är de som gör reklam för alkoholen. Och det är de som har extrema reklambudgetar. Ja. Ursäkta att jag avbryter, men vi får försöka få in Manuel lite också. Okay. Vi ska övergå lite kort om navet där du jobbar. Av vilka anledningar kan man komma till navet? Ja, man kan komma till navet för att liksom få reda på vad man sysslar med. Va? Därför att det liksom, man har ett ansvar. Va? Först har man ett ansvar liksom inför sig själv då, och inför omgivningen. Alltså om man bestämmer sig för att använda droger, va? Vilket liksom alkoholen är, eftersom det skapar beroende och skapar liksom elände, skapar liksom fysiska och psykiska skador. Och det är liksom belagt, då, det vet vi så att säga. Då, så alla andra motargument bara är liksom ett sätt att inte vilja liksom se det i ögonen så att säga. Då. Men så att man kan komma till något för att ta reda på vad man sysslar med. Va? Så kontakta oss, prata med oss. Liksom. Just vi jobbar ju förebyggande. Vi ska ju liksom, så att säga, kartlägga vad individen sysslar med. Då, så att man gör det med en större medvetenhet och liksom en större ansvar gentemot sig själv och gentemot de övriga. Va? För vi delar ju liksom alla kockan här. Liksom. Vi delar ju på alla problem, alla våra bekymmer. Va? Vad har du för tips att ge till dem som är i åldrarna där man kanske börjar få relation till alkoholen, när man kan börja komma in och börja dricka? Vad är det för tips att ge? Ja, det är svårt, för att man måste egentligen, där går ju liksom via föräldrarna. Va? Mm. Det är ju liksom föräldrarnas, alltså jag som tjänsteman liksom har ju väldigt svårt att komma på något så här, vad ska du göra då? För egentligen så är man, har man inte liksom nått den här åldern då, så ska man inte befatta sig med alkoholen på en slut. Mm. Det är ju min utgångspunkt och det är vår utgångspunkt från navet. Va? Mm. Tack så jättemycket för alla tre för att ni kom hit. Tack, och vill ni ha mer information kring detta med alkohol så kan ni gå in på navets hemsida. Klicka vidare då på ltkronoberg.se eller UNF:s hemsida unf.se. På båda sidorna finner du all information om du vill söka upp dem här. Nu så ska vi istället prata om klimatförändringarna, ett av mänsklighetens absolut största hot just nu. Det är ju otroligt mycket prat om hur farligt det är och gränsen där människan inte längre kan göra någonting, den kommer allt närmare. Men vad kan man egentligen göra i sitt liv då för att på ett så enkelt sätt som möjligt bidra till att få ner sitt koldioxidutsläpp? Det är faktiskt mycket lättare än du tror. Ett av mänsklighetens största hot är klimatförändringarna som vi lever med idag. Utsläppen av alla växthusgaser, till exempel koldioxid, gör att jordens medeltemperatur ökar, vilket i sin tur till slut innebär katastrof med utbredande öknar, översvämmade landområden med mera. Växthuseffekten är egentligen något naturligt, den effekt som gör att värmen från solen inte studsar ut igen från jorden rakt ut i rymden, utan stannar kvar innanför atmosfären och ger oss värme. Och det är massor av gaser runt jorden som bildar det här lagret som absorberar värmen. En sån gas är just koldioxidgasen. Problemet nu är att vi har ett överskott av koldioxid och andra växthusgaser, så värmen absorberas inte på samma sätt, utan allt för mycket värme stannar kvar på jorden och gör att temperaturen blir onormalt hög. För många är frågorna många om hur man kan göra för att hjälpa till. Det finns enkla saker som gör förändring och som absolut inte är mer krångliga än de vi är vana vid. För att du ska se hur lätt det är att göra skillnad och dessutom spara din egen ekonomi, så har vi vår klimatgrupp. Jag vet faktiskt inte så mycket om miljöförstöring, mer än att
isarna smälter ju. Och temperaturerna höjs överallt. Det är det jag vet. Det jag vet om de här miljöförstöringarna är ju att ozonlagret spricker ju. Öknarna blir större. Isarna smälter. Skogen brinner. Ja. Vilka konsekvenser kan det vara? Det största är väl att världen går under till slut. Att vi kommer tillbaka till istiden. Ja, alltså jag vet ju att det har varit väldigt mycket prat om det på senaste tiden i allmänhet då. Och det har ju aldrig varit så stort som det är nu då att man tar upp det. Det jag vet är att vi släpper ut för mycket koldioxid och sånt och att detta ökar uppvärmningen. Och att, ja, att vi måste göra någonting åt det, för annars så kommer klimatet som sagt förändras och isarna kan smälta och förstöra vår värld. Så jag vet att det handlar mycket om utsläpp och sånt, koldioxid och att det är någonting som alla måste tänka på mer och att vi kanske inte har varit så noga med det innan för att vi inte har varit medvetna om det på samma sätt som vi är idag. På ett så enkelt sätt som möjligt så ska ni på 3 veckor försöka få ner ett koldioxidutsläpp så mycket som möjligt. Man kan släcka lampan i rum man inte är i. Man kan, istället för att ha datorn i tvn i standby-läge när man inte använder det, så stäng av det helt och hållet. När man går och handlar mat, köp istället svenskodlat eller ekologiskt. Det finns alltså de här enkla sätten som man kan göra i vardagen som verkligen gör skillnad i längden. Det som jag tänkte göra nu är att vi bor 3 tjejer då i en lägenhet och vi till exempel åker bil till skolan nu. Och det har jag tänkt att vi ska försöka cykla då främst nu till våren, och att om vi nu inte kan cykla att vi i alla fall tar bussen. Och nu efterhand ska jag börja byta ut så att jag har lågenergilampor hemma då, för det har vi inte i dagsläget. Jag tror jag ska försöka dra ner lite på kött och sånt, för det vet jag att man ska. Och likadant att man, sådana här små saker hemma som kanske duschar lite kortare och ja, jag ska försöka ändra sådana saker som man kanske inte är så himla svårt och som man inte tänker på att man behöver göra då. Jag ska ju köra min bil eftersom det är så, för det första är det skitigt och eftersom jag har en sån gammal bil så släpper det ut otroliga mängder avgaser bara man kör en jätteliten sträcka, så det är inte så bra för miljön. Och sen inte ha alla lampor i huset tända samtidigt utan släcka dem man inte behöver. Och likadant med tvn och datorn. Jag ska nog tänka på att åka lite mer buss. För att jag brukar åka in till stan på morgonen med bil nu. Och sen kanske jag ska tänka på att släcka lamporna efter mig också. Så att det går åt mindre energi. Jorden kommer antagligen aldrig att gå under. Den kommer till slut repa sig så som den gjort många gånger genom miljontals år. Men det är mänskligheten som är hotad, och genom att just du hjälper till på ett eller annat sätt som påverkar så går vi steg framåt för att göra jorden frisk en gång för alla. Ja, välkomna hit. Saga Willison, Simon Bergqvist och Alva Altgård. Simon, har det varit svårt? Nej, det var det faktiskt inte. Eftersom som tur var så blev det så bra väder. Jag hade ju det här med bilen rätt mycket. Alltså, jag körde mycket bil. Så. Det gick bra? Mm, det gjorde det. Härligt. Skulle du säga att det är jättekrångligt att vara miljömedveten? Nej, det krävs ju inte så mycket. Det är bara gäller att tänka till lite. Alva, tycker du det har varit en jobbig månad? Nej, inte så. Det var lättare än vad man hade förväntat sig att komma igång med det. Eniga svar. Hur tror ni att det har gått nu då, Saga? Ja, jag hoppas ju att jag har gjort något bra nu. Och, det känns som att det har gått bra. Jag har sorterat noga och bytt en del lampor och köpt bättre grejer. Och försökt sänka värmen hemma och så. Så att jag har höga förväntningar på mig själv nu. Ja, men det är rätt. Vi har ju sammanställt lite och vi ska faktiskt ta och börja titta på din kalkyl. Och vi får upp den här. Ja. Saga Willison, är du? Ja. Härligt.
Innan det här så gjorde du åt 3500 kWh. Mm. Och vi ska säga att du bor i lägenhet. Ja, precis. Så att vi har bara räknat med din el eftersom både, både värme och varmvatten ingick i hyran. Ja, precis. Så jag bara räknar med din el här. Nu har du istället bara gjort åt 2000 kWh. Ja. Och vi räknar nu ungefär med att en kWh kostar i runda slängar en krona. Det innebär alltså en sänkning på 1500 kWh. Det är bra. Det är ganska bra. Jättebra. 1500 kronor alltså, bara på el per år, om vi drar ut det. Och bilåkandet var också lite grann, och innan så räknade vi med ungefär 5 mil i veckan. Det var 175 mil om året, bara till skolan och tillbaka. Ja. Då gjorde du 2625 kronor om året. Nu istället så har du gått ner till 2 mil i veckan. Det var 70 mil, det är alltså 105 mil mindre om året. 1050 kronor kostar bara nu. Totalt har du sparat på året, bara i de här enkla sakerna, 3075 kronor. Det ser jättebra ut. Det är väl inte så illa? Nej. Bra! Hur har du gått tillväga då? Vad har du lagt mest fokus på? Att källsortera har varit... För i början fick man gå och skälla på alla där hemma. Men tänk på att hård plast är där och plast är där och tidningar slänger vi där. Och bilen då. Att vi cyklar istället, eller går till och med. Eller att vi tar bussen om vi tycker att det spöregnar eller så. Men att vi i alla fall prioriterar bort bilen då. Vi har tvättat mindre, har vi gjort. Så vi tar större tvättar istället och tvättar mer sällan. Innan kanske man bara slängde in lite kläder bara för att det skulle bli en tvätt. Men nu har vi varit noga med sånt. Drar alltid ut mobilladdare, stänger av tvn helt då. Du har ju dessutom sänkt temperaturen hemma. Även om det är svårt att räkna med eftersom det ingår i hyra, men du har ju sänkt med ungefär 2 grader. Och man kan räkna med 5% för varje grad du sänker. Eller för varje grad du sänker så blir det 5% skillnad på hur mycket kilowattimmar du släpper ut. Det är alltså 10% för 2 grader. Ja. Blir lite pengar. Ja, precis. Men härligt jobbat. Ja, vi ska fortsätta med Simon. Är du taggad för att se ditt? Ja, det ska bli spännande. Men du bor ju i villa i Växjö med din familj. Och det innebär att nu räknar med all energiutgång, alltså både varmvatten, uppvärmning och el. Så det blir lite mer än en sagas. Innan detta började så gjorde du åt 26 400 kWh. Det är ganska mycket. Och nu har du gått ner så du bara gör åt 24 200. Och även nu så räknar vi med en krona per kilowattimme. Okay. Skillnaden på dessa två, det blir ju alltså 2400 kilowattimmar. 2500. Lite grann. Inte roligt. Nej. Och bilen då som du åkte ganska mycket innan. Vi räknar med 6 mil i veckan, bara skolvägen då alltså. Så inget annat. Det blir 210 mil om året. Kostar 2730 spänn. Och nu har du gått ner till 2 mil i veckan. Du åker bara någon dag. Det blir 70 mil i veckan istället. Det är alltså ganska mycket. Många mils skillnad. Det är 140 mil. Och du gör nu åt 1050 kronor. Totalt då så har du sparat 4080 kronor om året. Det är lite pengar. Ja, det är det. Båda ni bor ju i Växjö. Så när vi jämför med Alva sen så kommer ni se att det är ganska stor skillnad. Men rent procentuellt så är det ju ganska mycket eftersom ni bor i stan och ni kan spara ganska mycket ändå. Först, vad är det du har gjort? Ja, det är väl främst det med bilen. Helt klart. Och sen datorn med. Jag har försökt stänga av, inte ha på sig i så långa. Till exempel när man är i skolan så kan man stänga av den istället. Ja, så. Det är bra. Hur kändes det att se detta resultatet? Nej, det var... Var det väntat? Ja, det var väl... Ja, lite kanske. Ja. Jag har faktiskt gjort mitt bästa. Så... Ja, det var väl bra att det visade sig. Ja, men härligt. Sista då, Alva. Nu ska du se här, för det här är störst skillnad. Men det kan bero på att du bor i Lästerbo och du pendlar ganska mycket innan. Först, hur kändes det att se deras resultat? Alltså det känns ju som att visst hade visat skillnad, men jag
tror nog att jag kan slå det lite. Tror du det? Ja. Vi ska börja titta här. Och vi räknar med all energi för dig också, både uppvärmning, vatten och el. Okay. Tidigare åt 28 200 kilowattimmar. Mm. Och nu gör du istället åt, det här är bara energin då, 24 200. Mm. Också en krona per kilowattimme. Skillnaden blir 4 000 kilowattimmar. 4 000 spänn om året. Ganska mycket. Mm. Och du har inte sett det värsta än. För nu ska vi gå in på bilåkandet. Innan körde du nämligen 37,5 mil i veckan. Mm. Mm. 1312 mil om året bara till skolan och tillbaka. Det kostar 26 250 kronor att åka från Lästerbo till Växjö och tillbaka igen. Fem gånger i veckan hela året. 26 250 kronor. Nu istället så åker du bara 7 mil i veckan. 245 mil bara. Det är skillnad på 1067 mil. Mm. Mm. Nu kostar det bara 4 900 om året. Du har sparat totalt med energi 25 350 kronor. Det är en klar förbättring. Det är ganska mycket pengar. Dessutom ska jag säga det också, att du får ju busskort gratis från skolan. Mm. Så det där sparar du också ganska mycket. Men 25 350, vad ska du göra för de här nu då? Ja. Ja, det var ju en svår fråga. Ja, men det var duktigt. Härligt jobbat. Simon, var det värt det? Ja, då. Både för plånboken. Mm. Mm. Alva, nu får du ut och shoppa för 25 000. Mm. Mm. Känns underbart. Det känns så bra. Mm, okay. Åka buss istället. Som tack för detta då ska ni absolut inte behöva gå lottlösa. För att det har inte haft så jättejobbigt, men det var ju ganska lätt, men det är lite. Så vi tittar här. Det var jätteroligt. Ja. Ja. Du får skaffa körkort nu med då. Ja. Ja. Absolut. Eller nu har jag ju busskort. Ja, precis. Du får, men till en dag i alla fall får du köra. Mm. Absolut. Lite anledning att sätta igång. Mm. Precis. Och du fortsätter med bussen? Ja, mm. Ska jag. Bra. Och du börjar cykla i stan? Mm. Härligt. Tack så mycket Saga, Simon och Alva för att ni har medverkat i programmet. Vill ni nu göra som dem? Tänk nu på att det är ganska enkelt att göra förändring och ni behöver inte vända om livet helt och hållet. Nu så ska vi istället prata lite mer fakta kring miljön. Välkommen hit miljösamordnare från Växjö kommun, Sofie Kim Hellström. Mm, tack så mycket. Vad har du först att säga om klimatgruppens resultat? Det är jätteroligt att få höra det här och se också siffror på det hela. Det var ju ganska enkla åtgärder och det var roligt att de tyckte att det var så enkla åtgärder och att det gav så stor effekt på ett år. Tänk om då många gjorde samma sak på lite längre tid. Mm. För Alva till exempel där som åkte från Lästerbo, det var ganska mycket pengar att spara på detta. Mm. Och det är det som är roligt att man också kan se just att miljöeffekter kan ge också effekter som är positiva för privatpersonerna, alltså i ekonomi. Så att miljö och ekonomi kan hänga hand i hand så att säga. Mm. Hur arbetar man i Växjö kommun mot miljöproblemen då? Mm. Växjö kommun har varit väldigt aktiv och jobbat väldigt mycket. Haft tidigt bra ambitiösa klimatmål redan från 96 och haft ett enigt politiskt beslut om de här frågorna. Mm. Och det har varit väldigt viktigt. Sen gäller det ju inte att bara göra beslut utan åtgärder också. Man har haft väldigt många projekt. Energisparprojekt, olika uppvärmningssystem. Man har diskuterat fordonsbränsle väldigt länge. Mm. Åtgärdat cykelvägar så att det är både liksom från de här strategiska besluten till också konkreta åtgärder som ska underlätta för de som bor i Växjö. Mm. Men det här diagrammet till exempel om fossila koldioxidutsläpp i Växjö. Mm. Vad är det vi ser? Där ser man då nuvärdet, eller man ser det utgångsvärde vi hade 1993. Mm. Så att man kan se vilka utsläpp vi har totalt och man kan se för uppvärmningen och för transporterna och för elen. Och man ser alltså fossila koldioxidutsläpp per Växjöbo. Eftersom Växjöborna blir fler och fler varje år så har vi tagit det per capita. Mm. Och när vi startade 1993 så hade vi utsläpp på ungefär 4,6 ton per person. Idag har vi minskat de utsläppen, eller 2006 har vi minskat utsläppen till 3,2 ton per person och år. Så det är en 30% minskning bara från 93 till 2006. Sen har vi tuffare mål. Så där ser man målet på 50% till 2010.
Men varför har just Växjö nått 30%? Ja, därför att vi har satt de här ambitiösa målen. Mål som vi inte riktigt ville. Vi sa att vi skulle bli en fossilbränslefri kommun. Och det sa kommunen redan 96 då, innan Kyoto-protokollen och de diskussionerna. Så att jag tror att man satt en väldigt tuff viljeinriktning. Och när man väl hade satt den så var man ju tvungen att fundera på hur man skulle komma dit. Mm. Så att vi har gjort väldigt mycket på uppvärmningssidan. Vi har gjort mycket kring transporterna, vilket är den svåra frågan. Mm. Märker man av folks reaktioner på ert arbete? Ja, jag tycker att det börjar komma nu. Jag tror att vi har varit lite dåliga kanske på lokalplanet. Att vi har varit väldigt internationellt välkända och även nationellt välkända som en framgångsrik miljökommun. Mm. Medan kanske växjöborna undrar vad är det som händer. Men jag tror att det börjar komma lite smått och vi blir efterfrågade att komma ut och berätta vad vi har gjort. Och det är lite mer i media om det hela också. Mm. Så jag hoppas det, och jag tycker att folk verkar vilja bidra precis som de här tjejerna och killarna vill påverka på sitt sätt. Så tycker jag att det märks att fler och fler vill göra det. Det är jätteroligt och viktigt. Mm. Vi har ju här ett diagram om olika länders utsläpp av koldioxid. Och ja, Växjö är ganska bra till. Mm. Vi har väldigt låga utsläpp. Och vi ligger alltså under både Sverige-genomsnittet och till och med världsgenomsnittet. Mm. Vilket är ganska anmärkningsvärt då. Vad är världsgenomsnittet på? Ja, ungefär 3,8 ton per person och år. Och Växjö hade då 3,2 per person och år. Mm. Medan svensken har ungefär 6,8 någonstans där ton per år i fossilt koldioxidutsläpp. Hur kan man på ett stadium som bara i Växjö som ändå fått en sån bra utmärkelse, hur kan man då påverka USA som har så fruktansvärt stor utsläpp per person? Mm, alltså Växjö kanske inte kan påverka, men jag tror att allt som sker påverkar ju varann på något vis. Och kan vi bara stimulera fler till att jobba med de här frågorna och se att just en ganska liten kommun i ett ganska litet land kan göra ganska mycket. Precis som de här ungdomarna. Var och en kunde med ganska små medel förändra någonting. Så det är väl det som är förhoppningen. Det tror jag är det som journalister mycket har intresserat sig för. Mm. Vad är det som gör att Växjö har gjort det här? Hur kan en liten kommun påverka? Och varför? Vi tror ju inte att vi ska lösa världsproblemen, men vi vill visa att var och en kan göra sitt och att man tar ansvar för sina egna problem. Och att det går. Och att det går att göra någonting. Man ska inte prata om miljöproblem, utan vilka möjligheter har vi? Mm. Vad kan vi göra? Mm. Vi ska prata lite mer om hushåll och så, som vi pratade om med klimatgruppen. Avgaser från bilar är ett av de största problemen, men vad i energianvändandet i hemmet är miljöfarligt då? Ja, det är ju inte miljöfarligt. Alltså det blir mycket koldioxidutsläpp kan man säga. Mm. Och vi använder väldigt mycket till matlagning, till belysning, till kyl och frys. Så att väldigt vardagliga, alltså vi måste ju laga mat, det är ju inte det att vi ska sluta. Men man ska använda energin på ett bra sätt helt enkelt. Mm. Här i Växjö har vi ju lyckats bra eftersom vi har fjärrvärme. Sen handlar det om att försöka använda energi på ett sparsamt sätt. Använda den när vi behöver den, inte i standby-läge eller för att det är dåligt isolerade hus. Utan att verkligen använda den här dyrbara energin på ett ekonomiskt och miljömässigt riktigt sätt. Då. Mm. Så att man kan göra väldigt mycket i ett hushåll, men det handlar ju också om verksamheter, företag och andra ställen. Mm. Mm. Här är ett exempel på något som kan påverka energianvändandet i hemmet. Mm, det kan det göra. En vanlig glödlampa 25 watt och en lågenergilampa på 5 watt. Mm. Vad är den största skillnaden med dessa? Ja, den här börjar ha spelat ut sin roll, den vanliga glödlampan. Vi börjar använda energilampor och den nya tekniken som kommer, som då sparar väldigt mycket energi och som kan verka lite dyr i ingångsskedet, men eftersom livslängden är så mycket längre än den vanliga glödlampan så blir det alltså oerhört ekonomiskt till och med att köpa. Det var, i början när energilampan kom var den väldigt dyr. Mm. Det var mycket diskussioner. Man kan slå en signal till kommunens energirådgivare och prata om just de här frågorna. Då får man gratis rådgivning. Och den är alltså oerhört ekonomisk, förutom att den då också är väldigt miljövänlig. Den här håller ju 10 000 timmar jämfört med 1000 timmar som den håller. Mm. Men den är ändå relativt dyr att köpa in till skillnad från den här. Mm. Men på vilket sätt sparar man genom att köpa den här? Man sparar alltså både pengar och man sparar spillvärme. Alltså vi värmer inte upp vårt hus eller vår lägenhet med hjälp av den där glödlampan. Mm. Utan vi använder den till just det den ska göra, nämligen lysa upp när vi behöver ljuset. Hur ska ni gå tillväga nu då för att få folk ännu mer miljömedvetna?
Ja, vi kommer att försöka vara lite mer synliga. Vi har mycket på kommunens hemsida, information där om vårt miljöarbete, om vad Europas grönsestad står för någonting, miljötips varje vecka. Vi kommer att vara med på Vår stad, det är aktiviteten som är i stan, sista helgen i maj. Där ska vi finnas på plats på Teatertorget. Vi har broschyrer och annat man kan hämta i kommunens reception. En miljökalender delas årligen ut i december med lite information och en vanlig kalender då också. Och vi kommer att vara med på olika aktiviteter som händer. Världsmiljödagen, grön motordag på Norremark och Växjö runt. Den här slingan kring som binder ihop staden och sjöarna kommer att invigas också här framåt juni. Mm. Det händer mycket och vi kommer att försöka synas. Vi har en beteendekampanj kring att spara energi, precis det ungdomarna gjorde här. Släcka lampor, tänka på att inte använda standby, använda grenkontakt med avstängning och så vidare. Mm. Och den kampanjen SAMS då är ett samarbete mellan kommunen, via bostadsbolagen, hyresbostäder och Växjö hem. Mm. Och vi syns på olika sätt och så. Man kanske inte alltid tänker på att det är kommunen, men vi finns med lite här och var i alla fall. Mm. Mm. Kul! Mm. Tack så jättemycket för att du var med oss. Ja, tack för att jag fick komma. För den som vill så finns det massor av tips på vad du kan göra för miljön. Och glöm nu inte att du behöver faktiskt inte ändra hela livet bara för att bli miljömedveten. Ta nu tillvara på de här enkla tipsen som vi såg innan. Mer tips och information hittar du på växjö.se/EGS eller sams.se. Där kan du också delta i flera tävlingar där man kan vinna fina priser. Det kan du också göra om du går in på busskuren.se, och det är länstrafikens hemsida. Du kan också vinna priser för att bara för att vara miljömedveten. Visste ni förresten där också att genom att bara byta till ett snålspolande duschmunstycke så kan ni spara 2 liter vatten i minuten på varje dusch. Det är ni. Ta tillvara på det. Tack för att ni tittat. Hej då! Buss är ett ganska bra alternativ för den som vill spara lite extra på miljön. 3 stycken rabattkort från Länstrafiken Kronoberg, vardera 300 kronor. En bil är för de flesta människor ett måste, men varför inte då ta och investera i en miljöbil? Nya Mercedes-Benz B-klass, den drivs på biogas och den säljs på Småländska Bil i Växjö. Det är ett pris till er, en hel dag i en Mercedes-Benz B-klass på biogas från Småländska Bil.